I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around. Idag har vi tisdag den 20 november. Eller var det tredje? Nej, det hade jag inte ens tänkt på att det var. Nej, det var inte det jag tänkte prata om, att det är barnbidrag. Jag vet att det är en viktig dag för många, men ja. Jag hade inte tänkt på det alls. Jag var mer inställd för att nu är vi i Stockholm. Igen. Vi var ju här förra veckan också. För utbildning till spelombud. Förra veckan var vi här för Svenska Spel och den här veckan för ATG. Så, idag ska vi titta på hästar. Hela dagen? Nej, inte hela dagen tror jag. Vi ska på utbildning på Solvalla. Vi ska titta på hästarna, eller stallbacken och det där också. Men jag tror inte att det är huvudgrejen att titta på hästar. Nej, vilken utbildning. Vi ska klappa hästar hela dagen. Ja, nej, men det är ju bra. Har du med dig ryktborsten? Jaha. Träns. Ja. Ja, bokratsen. Det är som där från Moa här. Ja, vet du, redan med Moas gamla väska från ridningen. Så den har låsa hovkratsen. Ja. Träns ut med. Och vi visar framkant. Ja, gud. Alltså, vi måste visa att vi kan det här. Alltså, jag har ju läst på hästen. Ja, men jag har kollat upp hästnamn och så att det ska... Och sjung borgmästare runt den där. Ja, jag tänker mig att det passar in och sjunger liksom borgmästare runt mig i munter. Vad fan går den? Jag glömde texten. Borgmästare munter har red på sin brunte. Ja, ni vet, den är ju jättebra för hästar heter ju brunte, har jag hört. Och blacken travar på. eller om man inte står i spiltan då, men... Ja, för det gör han i början. Alltså blacken står ju först i spiltan och sen travar han ju på. Ja, just det. Ja. Så att man vet ju vad hästar gör. Ja. Ja. Det här ska bli en intressant dag. Vi ska lära oss om travsport, tänker jag. Så. Det är väl det som är. Det är det, ja. Tror jag. Jag är så säker på det. Ja, nej, visst. Ja. Vi har ingen aning om hur utbildningen kommer att gå till eller vad som... Den vi kommer... vet att den är jäkligt lång. Ja, den är väldigt lång. Den är ända till 9:30 ikväll. Ja. Och sen börjar den imorgon igen. Klockan 8. Så att, ja, det är 2 intensiva dagar med utbildning, men ni får väl vara med oss här en sväng. Vi får se om ni kan få följa med in också i, på utbildningen. Vi ska se Brunte där inne. Ja, vi ser om vi kan se Brunte. Ja! Ja, eller Pinkie Pie. Om de är små hästar. Jag vet inte om de är där. Mundast, eller vad heter de? Jag kommer inte ihåg. Jag tror du har bättre koll på det. Ja, okej. Okay. Om vi ser en rosa häst så är det garanterat Pinkie Pie. Ja. Ja. Ja, gud. Ja, nej. Det känns oseriöst. Ja, okay. Den viktiga grejen är att skärp dig. Ja, det är viktigt det här. För vi ska ju bli spelombud för ATG nu. För Pinkie Pie. Ja, okay. Nej, nu ska vi äta frukost. Ja. Så måste du repetera det. Ja, det kör vi där. Spending my time believing that I'm flying like a cannon. Så är vi på Solvalla. Linda är besviken för att de trodde hästarna skulle vara större. Ja. Vi har suttit på utbildning hela dagen. Ja, Linda har inte varit så pigg, så att, men ja, vi har övat terminal och vi har lyssnat på lite föreläsning och så vidare. Så att vi ska klara av det här med ATG. Och nu ska vi till Staffan. Precis, Staffans stalledräng i stallbacken, eller på stallbacken, eller ja, vi ska iväg och kolla på hästar nu. Ja. Och sedan blir det middag och trav. Ingen av oss har spelat på trav någonsin. Eller så vill vi spela på V86. Tror jag. Det betyder... Nej! V65! Det betyder att det är 6 lopp. Och man vinner om man har 5 rätt. Ja, minst. Minst. Bra. Då kan vi det här.
Ja. Men då kikar vi på de här pollarna här borta då. Ja, vi ska kolla hovarna och se vilka som har skor och inte. Om de har kammat manen. Ja, lite sådana saker. Det är viktiga saker. De ser snygg ut. Ja, precis. Ja. Ja, men jag tänker de som har coola namn. Du tänker de som är snygga. Så om vi bara kombinerar ihop och gör ett system på så ska den här gå hem. Ja. Snygga med coola namn. Ja. Inga problem. Nej. Så ska vi se om vi drar hem några miljoner ikväll. Ja. Det ordnar vi. Jag ser inget problem. Nej, herregud. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete I'm dancing through. Tänker du om de små hästarna? En sån skulle vi haft. En sån skulle vi haft, ja. Come my way, nothing can ruin my date. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care 'cause I... Så har vi kollat på hästar av olika slag. Vi har sett någon häst som var med i programbladet och dess tränare till lika kusk. Är man kusk? Man är kusk. Precis. Det är lite kul ändå att få träffa de där då. Som finns med att spela på ikväll. Vi höll på att bli översprungen av en häst. Vad känns lite farligt. Ja, så... De är så stor och ja. Vet liksom inte vad de gör. Nej, och så vet inte vi vad vi gör. Alltså, jag känner att vi är inga hästmänniskor som har koll på det. Alltså, jag vet bara hur det är. Alltså, när man var med barnen på fridspår de liksom. Ja, precis. Faktiskt... Jag vet den här lilla mullebus som var en halv meter hög. Både spark och biter på en. Ja. Kommer de här då som är tre gånger så stor? Ja. Så ganska lite. Ja, faktiskt. Den är fin med röda toppar på öronen. Var pyntat jul. Ja, den var julpyntad och klar den hästen. Kanske en ljusslinga bara som fattas. Är du taggad för ikväll? Jag vet inte. Alltså, jag känner inte till en del spel, för jag vet inte vad vi gör. Nej. Jag ska inte spela. Eller det här är bort. Men det här är ju utbildningssyfte, förstår du väl? Ja, det är skillnad. Ja, det är skillnad. Ja, så vi måste ju testa det här i alla fall. Uh-huh. Jag har två kuponger i fickan här som våran kursledare hade fyllt i. På tvilling. Som han sa, det här kommer vinna. Bara, okej, japp, jag testar det. Vi får testa dem i alla fall. Så ja. Får vi se. Vilket tips om en häst också som var bra. Ja, precis. Som hette... Det kommer jag inte ihåg. Men någonting kan... med månstråle. Nej, månvänta. Den var på... Sluta i den här i alla fall. Någonting med måne tror jag. Kan du kolla upp det? Ja, du har ju ett eget programblad. Ja, nej, vi kan ju inte dela inte. Nej. Månprinsen, ja precis. Det var den vi fick ett sånt där hett insider-tips om här i stallet. Nu. Att de andra som skulle springa mot han trodde inte de skulle vinna för att han skulle vara med. Nej, precis. Då borde han vara duktig, tänker jag. Ja, vi tänker så. Så att vi tog det insider-tipset och så satsar vi på det sen. Det är lite bra. Ja. Vinner den där miljonen? Ja, men precis. Så vad vinner man? Jag vet inte. En kaffepaket. Kattmat för ett år. Nej, det är väl pengar i alla fall. Jo, alltså det är pengar. Jag vet inte hur mycket man kan vinna. Det beror på hur mycket som är satsat. Och hur många som har spelat på just B och så vidare. Ja, det är många parametrar i den här. Men, ja... Ja, vi får väl se hur det går. Någonting måste vi spela i utbildningssyfte. För att poängtera. Ja. Men jag kan satsa på den där hästen för att välja en egen, för det här hörde jag. På månprinsen? Ja. Det var du som fick det insider-tipset. Ja, nej, men ta den du då. Försök inte små mycket. Ska du spika den då, eller? Ja, det kanske måste göra bara för att. Ja. Tänker du gradera din upp någonting där? Jag kanske bara nej. Jag kör en spik på månprinsen. Ja, bra. Vi kör på det. Är det kanon?
Ja, där är femman. Så, nu har vi suttit inne i den här fina festvåningen. Vad stod det där? Ja, med vita dukar och grejer. Ja, jajamän, och äter god middag och kollar på trav. Nu är det sista loppet kvar. Lopp 9. Och vi har satsat på nummer 5, 10 och 12. Eller? Va? 9 och 11 sa du alldeles. Nej, gud, det sa jag inte. Va? Nej, nej, nej. Nu är det helt sa jag alldeles nyss. Nej, det sa jag inte. 5, 10 och 12. Du sa 9 och 11. Nej, nej, det gjorde jag inte. Det är tur vi har filmat där. 5, 10 och 12 har vi satsat på här. Vi har hittills 4 rätt på V65. Så vi måste ha den här rätt för att vinna. Nu startar de här borta på den sidan. Kroppen även för 2. Ja, nu ska vi se hur det här går då. Den där är inte vi satsar på. Nej, det var nog ingenting. Så bra var vi på trav. Tur det var inte vi som spelade. Vi köpte ett färdigt system. Vi vill inte skylla på oss. Nej, vi köpte en färdig andel här så det var inte vårat fel. Så där då. Då har vi ju överlevt den här utbildningen för ATG. Vi har kollat på hästar. Vi har klappat på hästarna. Vi har kollat vilka hästar som var fina. Vi har spelat på hästar. Vi vann ingenting. Men nu vet vi hur det går till. Vi har också gjort slutprov för att bli ATG-ombud. Och det klarade vi. Ja, vi är på väg hem nu i alla fall. Och jag kör inte. Så det gör Linda. Tada! Värsta grejen liksom. Det är värsta grejen, ja faktiskt. För det här händer ju typ lika ofta som det är fullmåne samtidigt som det är skottdagen. När Jupiter och Neptunus står i zenit, eller vad heter han, ni vet. Det är så här, det är jätteovanligt i alla fall. Men jag körde ju hem sista biten förra gången. Ja, varför gjorde du det? Ja, för att du ville prova nya bilen, så var det. Och nu kör Linda för att jag var tvungen att jobba lite grann på vägen hem. Jag skulle ha ett möte med Blenday, men jag missade det. Så att det var ju onödan. Nej, för jag körde onödan. Ja, den har kört helt onödan. Jag trodde, eller vi trodde, att mötet var klockan 10. Och så startade jag upp datorn och fixade ordning för att ha möte och grejer. Och så ser jag när jag öppnar den här grejen bara, möte 9.30. Så bommade det mötet med en halvtimme. Men ja, det är ju ingen katastrof med det kanske. Så att då har jag jobbat på med att fixa så vi kan beställa tobak till cigarraffären och kollat upp Axfood så vi kan beställa varor. Jag har suttit och jobbat, men nu tog batteriet slut på datorn. Och i den här bilen finns ju inget uttag för det. Jag vet inte om det finns det sådana här cigaretttändaruttag för marken. Det var ju bra. Ja. I stora bilen har vi ett riktigt uttag, eller i bussen. Ja, i bussen har vi ett helt vanligt vägguttag. Och där då kan vi ladda datorn samtidigt. Men så är det. Ja, nu är vi på väg mot Sundsvall till att börja med. Vi passerar Gävle nu. I Sundsvall ska vi göra ett stopp på IKEA för att äta. Det är väldigt oväntat, det är obligatoriskt. När man är från Norrlands inland, då måste man stanna på IKEA så fort man passerar det. Det finns ju alltid någonting att behöva. Ja. Det behöver inte vi så mycket kanske i och för sig. Nej, vi ska... vad ska vi göra där? Jo, vi ska handla... Det här är lite hemligt. Ja, alltså, kommer veta det innan. Ja, kommer veta det innan vi har lagt ut den här filmen kanske. Men... ja, precis. Min lilla syster ska få barn. Hurra! I februari är hon beräknad.
Och nu är hon lite så här, det börjar ju närma sig, även om det är 3 månader kvar. Så hörde hon av sig häromdagen och bara, har ni några barnkläder och hur gör man med det här och det där och hit och det var dit och har ni någon spjälsäng över det var allt möjligt. Alltså vi har ju typ allt såklart, men vi använder ju en del grejer också. Men jag skulle använda 4 spjälsängar. Ja, alltså det låter lite mycket. Vi har 5 spjälsängar här, ja. Och vi använder 4 av dem. För att Nils och Signe har fortfarande spjälsäng fast de är 3 år, för de sover jättebra i dem. Så då har de varsin. Sen använder Birk 2 spjälsängar. Han sover ju överallt. Han har ju 1 spjälsäng i sitt rum och sen 1 spjälsäng i vårat sovrum. För på natten vaknar jag ganska ofta. Han har inte lärt sig att sova. Så då kommer man över till vårat rum och så lägger man in den spjälsängen. Och när det inte går då får han komma till våran säng. Men ja, och den 5:e spjälsängen, det är din gamla, eller? Ja, precis. Linda var liten, så den är så här, men den kan vi inte, visst man kanske kan låna ut den eller så, men man vill inte ge bort den. Och så vet man inte alltid, alltså när man lånar ut något, det kan ju hända saker. Så det känns som att det är så dumt både för oss och för min syster. Om det skulle hända någonting så blir det ingen bra situation. Så att den vill vi inte låna ut. Men då tänker vi att nu när vi passerar IKEA så svänger vi in och så köper vi en spjälsäng åt henne. Det är lika bra, hon behöver den till barnet. Vi köper den åt henne och säger varsågod, här har du. Så har vi löst det. Så kan hon tjata på oss längre. Precis. Ja, men det är roligt att ge bort saker. Och så, alltså, det är uppskattat. Så, att, så har vi ändå... Vi ska ju förlåna saker också. Så jag ja. Känner man kolla vad de rålar först med handen. Ja, precis. Vi har ju liksom både en tjej och kille. Vi vet inte vad det är, men vi har ju både en tjej och kille uppsättning. Ja. Kläder. Ja, precis. Så lite kläder sådär, det kan vi då rota fram. Man tyckte att det var lite onödigt att behöva köpa så mycket vinterkläder där man ska ha i slutet av februari. Och sen ska man ut där någon dag. Och sen är det ju vår. Så att det, ja. Det fattar man ju. Det är smart att låna. Så, vi siktar på IKEA till att börja med. Och så tror jag vi ska in på snabbgross, eller? Ja, kolla om det går att handla där, tycker jag. Ja, alltså vi måste ha saker till cigarraffären. Och så är det lite trögt med allting. Vi tänker vi ska beställa via Axfoods sida på något vis. Men de har inte fått igenom det än, för det ska göras kredit. Upplysningar och grejer. Så, men svänger man in på snabbgross i Sundsvall, då kan man handla direkt där. I samma fall. Så vi... Jag tyder vänta 2 veckor på den här. Nej men, allting är så trögt. Så varför jobbar inte alla som vi? Så ska man göra någonting där inne nu? Helst igår. Men så jobbar inte alla andra. Men det är 2 veckors ansökningstid här och 8 veckor där. Och det är... Kom igen, vi ska ha det här idag, nu. Ja, så vi får lösa det på det sättet. Ja, men nu ska du bara smita förbi en liten lastbil där innan det blir en fin. Tack. Så. Ja, så är det med det. Men nu vi gör klart det här så åker vi hem. Så måste vi som satsa på förordning på allting hemma nu då, med butiken och förskolan och hemmet och huset och barnen och Erik. Allt vad som är där hemma. Ja. Ja, nej. Så hoppas att det är... Han har varit blek på djungelhuset 3 dagar raden. Ja, precis. Det är ingen synd om han inte. Så både tisdag, onsdag och torsdag den här veckan har han varit på djungelhuset i Östersund med förskolan. En avdelning i sänder med personal och barn. Så att det är ingen synd om honom. Ja, men vi hoppas att det är slut på vårt resande nu. Alltså nu har vi varit borta den här månaden. Och vi har varit borta... 7 nätter och sovit på hotell. Ja, det har varit utbildningar hit och dit och det... Det är nästan som en LS på hotellfrukost. Ja, men så kände jag idag. Klockan ringer, vi ska... Nej, måste vi äta hotellfrukost igen? Så det räcker faktiskt med en kopp kaffe. Men ja, nu ska vi nog kunna hålla oss på hemmaplan ett litet tag. Hoppas.
hoppas jag. Ja. Yes, yes. Men vi tackar för den här resan och utbildningen och att vi är klar med det och att allting är frid och fröjd. Typ. Och så kör vi på när vi kommer hem. Glöm inte att gilla, vad ska vi göra? Det här är jag minns aldrig vad man ska göra. Vad ska vi göra? Ska gilla den och så kan du reagera, kommentera och liksom den. Ja. Följa. Precis, gör det. Följ oss. Prenumerera. Jaha, det är samma sak. Alltså, ni kan inte göra både följa och prenumerera, för det är samma sak. Men gör det i alla fall. Gillar det här, tumma upp det, ja ni vet, sådär bra, och så hörs vi, ha det gott! We're standing alone on Broadway 3rd.